Välkommen till en ny härlig vlogg! And for you guys that speak English, we're trying a new concept that we mix a little bit with our language. So our mother language is Swedish, so we're gonna do some vlogs in Swedish, some vlogs in English, just because in Swedish you can express yourself more. So let's get started. Så nu börjar vi med svenska vloggar, lite mer svenska vloggar, det blir riktigt härligt, för då kan man säga lite mer, ja, men vad man tycker och sådär, och beskriva saker bättre. Jag menar, vi har ju levt i olika engelskspråkiga länder, men det är ändå lättare som att beskriva och prata mer om känslor och sånt, eller vad säger ni? Så det skulle bli jättekul att göra svenska videos, eller vad tycker du, Aurora? Skulle det bli kul att göra svenska videos? Göm dig där bakom. För än så länge pratar jag Aurora mer svenska, så det är lite roligare när hon kan interakta i videon också. Men såklart kommer vi ju lära henne engelska, och då kommer hon även prata engelska i videorna. Absolut, och nu är det dags för en ny härlig summer road trip. För er som har sett vår tidigare engelska... engelska... vår engelska roadtrip, så kommer vi nu köra den här på svenska. Berätta lite mer vart vi är på väg, så ska jag starta igång bilen och köra. Ja, vi började ju vår roadtrip förra veckan, och då åkte vi ju ner till Skåne, tänkte jag säga, Småland. Småland, och vi var i Vimmerby och Storebro runt i det här området. Och nu ska vi faktiskt ner åt samma håll. Vi var tvungna att komma hem, för vi väntade på en utesoffa. Så, och sen också göra lite jobb och redigera och sånt. Lägga upp lite. Men så nu ska vi åka tillbaka samma väg nästan, Aurora. Ja. Hur känns det? Ja. Nu åker jag bil. Ja, nu Aurora åker bil. Ska det bli roligt, Aurora? Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. Woho! Upp med händerna. Woho! Ser du ut och bak? Kommer jag rätt eller? Ska vi köpa? Det går ganska nice. Vi skulle förbi en härlig gård som vi såg i förra vloggen. Jag var så sjukt sugen på det där stenumsbakade brödet där. Men de var väl stängda. Vad var det? Fram till torsdag? Ja. Måndag till torsdag stängt. Så vi får väl ta det på tillbakavägen, hoppas jag. Jag har cravings av det där brödet. Alltså, så sjukt gott. Annars går det fint. Lite trist att bara köpa sådana här motorleder. För att man känner sig så inklämd. Jag gillar mer när det är tvåfilet. Det är fint. Ja, så är det. Men snart kommer vi på en större väg. Ganska öppet här. Jag kiri förra, förra, förra. Förra, förra, förra. Jag kiri förra, förra, förra. Jag är så soltera, no tiene alguien que me amarra. Förra, förra, förra. Förra. Samma ställe, vi ska sova en natt på det, så ska vi vidare mot Kalmar. Ja, ah, det fyller år snart. Upp, ja. Imorgon? Nej, på onsdag. Ja, då blir det 33. Yes. Wow. Nej, nu hon är 34 då, 35 nästan. Nej. Nästan 40. Nu går det baklänges. Tobias däremot blir 40 nästa år. Det blir inte alls. Jag fyller 39, 38 fortfarande. Så. Ja, men 40 nästa år. Ja, här var det fluge. Vart är vi nu då? Nu är vi på Skeppargården. Levande föda. Eller vad heter det? Levande föda. Kul det ser ut i den här vidvinkeln. Det ser ut som att du sitter inne i en bubbla på något sätt. Okej. Okay. Ska det bli gott att äta lite energisoppa, Aurora? Ja. Ja. Är det så? Ja, vad kan du säga mer om stället? Peter kan ju förklara. Han är ju, du har ju jobbat här så länge. Herregud, ja. Vi kör på svenska nu. Det är ju ett kanonställe för att detoxa kroppen. Alltså. Alla får kanonresultat som kommer hit då. Så att det är bara att hugga in, och maten är medicinen. Mm. Och det är 12 dagars program, eller hur? Ja, 12 dagar. Vi kör med vetegräs, både munnen och rumpan. Och sen är det groddar, så du bara stänker om det. Och fermenterat och surkål. Och, ja. Så man har skitkul här, ja. Med andra ord. Det har man. Man har skitkul. Torra då, här får man bajsa mycket. Ja.
Så här är ett fasadbyte här. Kommer bli riktigt snyggt sen när det är färdigt. Kanske en Jonas ska stanna här och byta också här då. Va? Det är ju din bästis, eller hur? Va? Sup. Vad är i den där? Det är juvelet. Druvlacken. Och det är? Ja, det är ju gjort på vete, råg och honung. Alltså groddat. Okej, okay, vad är det bra för? Ja, det är jättebra matenzymer och fixar till magen. Härligt. Ja. Så det har vi. Jag har 4 sådana där igång samtidigt. Eller 4 gånger 3. Jag har 12 stycken på gång samtidigt. Oj, ja, det måste ju vara lite att hålla reda på. Här har vi alfa på gång. Imorgon, wow. Imorgon ska jag skörda dem. Då lägger jag på ljuset så att de blir gröna också framåt kvällen. Härligt. De blir kanon. Och här har jag precis, på med mungbönor då. Okej, okay, så det där är med mungbönor? De här är skörda. Så här ska det se ut när man klarar. Alltså en vit och en grön. Det gröna slänga, det är skalet. Och så det där har vi i sopporna. Och... Hur får det så fint? Ja, det är en viss teknik då. Det är ju så att de här gröna de flyter upp. Jag kan visa det. Ja, de får jag 10-15 gånger. Liksom. Det är ganska stort. Ja, det tar en stund. Men det är mediterar så gör det. Och så ser ni hur de där gröna... Ja, men precis. Åker av. Och så kör man och köper. Ja. Vad är grejen att man kör utan skal? De blir mindre bäska. Okay. Mm. Mungvällingen som är gjord på banan eller äpple, rövelack och mungvällen blir fantastisk om man inte har det med. Okay. Så att, plus att man pruttar lite mindre också. Mm. Sen är det väl också när man har dem så här, om de blir så långa, då blir de också mer bäska tycker jag man gör. Ja, alltså, de blir mer... vi försöker ju ta dem. De är perfekta sådär tycker jag. Det ser ju härligt ut som helst. Det är så gott med mungvänskor där. Sen tappar vi upp dem på sådana här och så in med dem i kylen direkt då. Ja, så där har ni ett lager. Ett litet lager har vi här. Ja, men vad härligt. Så är det. Och allt ekologiskt här. Ja, och ja. Och sen har vi linser på gång här. De lägger jag inte i maskin. De är ju klara imorgon. Och ja, är det linsgrodor då? Ja. Så det är vad vi kör här. Mm. Vilken är din favoritgrod? Det verkar vara grodmannen själv. Ja, jag gillar ju det här alltså. Mungvallsgrodan är gott. Ja. Både att äta rå som jag med. Jag gillar nog linsgrodorna. Gör du det? Mm. Ja. Men får hoppas vi har lite till lunch då till dig. Vad gillar du? Samfansgrodor kanske? Mm. Jag ser ju så lite som maskar brukar du säga, hippopmaskar. Det här nere är The Magic Captains eller? Yes! Ja, det gör du där uppe också. Ja, men kolla. Där är det solroskott här. Nej, det här är bovete allting. Det är bovete, nej. Och det ihop med rövlack och äpple, det är en kanonfrukost alltså. Det är ju, smakar så himla bra alltså. Och nyttigt liksom. Man bara känner hur nyttigt det är liksom. Härligt. Och sen har vi vetegräs då. Ja, men så fina. Och där kör vi i shots och i rumpan då. Man suger upp all näring. Varför i rumpan också? Ja, men det, då kommer det ut i hela systemet, ut i blodet och allt. Okej, det går in i tarmen och så sugs det upp. Och... Ja. Det här är vete som jag ska lägga blöt nu. Så får det ligga blöt tills imorgon och sen får det börja grodda. Och då lägger jag bara en handduk på. Precis. Solroskott, nämnde du, har vi här. De 6 brickorna solroskott. Oj, oj. Smaskigt. Det är så sjukt gott solroskott. Men man plockar av de här svarta, eller hur? Ja, den svarta äter inte då. Det är själva skalet. Ja. Och nu blöter de här, så får de ligga blöt för länge. Tills imorgon. Okay. Och då lägger jag på en handduk. Ta bort vattnet på handduk och så blir det grodda. Precis. Och vem har ni till grodden? Är det bovete eller kanske? Det är bovete, ja. Det är bovete. Mm. Okay. Jag tror inte det ni gjorde förut här. Det har ni. Ja, då. Det har inte funnits. Det här är nästa bricka och klippas. Det är den som har kommit längst som jag ser det då. Sen jag ställer fram efterhand. Spännande. Så köket får sin ranson. Ja. Vad bra. Ja, det är ju superbra.
ser ut som en riktigt, alltså det är som det är så härlig atmosfär man ser. Ja. Underbara små saker och ting. Det är lite fläckigt ljus här. Det blinkar lite. Gör det på mobilen också eller? Nej, jag tror inte. Ska vi kolla när de gör någonting? Spännande. Det är så god massa mat här, Aurora. Spännande. Massa gott. Det är soppa, ser du? Kan du sitta på den stolen? Ja. Fixa en kudde eller? Ja, det är ju. Nu blir det så att det är soppa först klockan ett och sen klockan 1:30 så serveras andra måltiden. Ja. Kan du sitta där med Newman? Ja, vad är i soppan här? Det är alla groddar och alla skott. Alltså bovete, solroskott, och sen är det mungbönor, alfa och linser. Då. Plus att vi lägger i det här fallet blir det banan, äpple, alger och revlar. Men Alvar, titta där, alger. Vad är det där genkan? Det här, det är surkål, eller groddade, fermenterade grönsaker. Är det här? Jag ska ta med en så. Det är Aurora. Jag kände som 17. Nej, på frågan. Jag tycker om den här soppan. Jag tänkte konstigt att vara i den här soppan. Vad var det gröna? Alger. Var det också vad du plockade om eller? Nej, men jag var nära att plocka kantareller och blåbär igår. Det var fullt där ute i skogen. Ja, nice. Men jag hade ingen påse med mig, så jag måste gå ut igen. Var det smarrigt här då? Ja. Det är spännande att pröva det här första gången. Alltså det har lite socker ut och det är, ja, man måste ju pröva först om det går att äta. Ska man blanda allting, surkål här? Ja, det är. Det är så spännande, det smakar lite såhär. Alltså jag åt lite såhär åt sushi-hållet nästan. Just när du har bekamaljen och sen kommer surkålen in som lite sälte och sen det är lite söta från soppan, så intressant som att äta sushi nästan i flytande form utan ris. Vad tyckte Aurora om det då? Var den där soppan godare, Aurora? Och då är det här pumpafröbiffar med picklad rödlök. Och vilken kamera du har. Och då är det här pumpafröbiffar med. Ja, vad är det på tallriken? Eller vad är det på? Lite sallad med paprika och broccoli ser det ut som. Och gurka. Och så har vi massa fina groddar här, Aurora. Här är linsgroddar till dig, Aurora. Och sen har vi mungbönsgroddar här. Och sen har vi, jag tror vi ska öppna den där löksoppan. Sen har vi lite såna här groddar, de här lite. Och farfagroddar tar vi lite såna. Wow. Och sen ska Aurora få en biff här. Det är gott. Vilken biff vill du ha, den här? Är den bra? Där, så lägger vi den där. Jag fyller på sen. Smaskigt. Mm. Jag ska bara kolla den här. Och det vi ser på groddelen här, det är din kreation eller? Ja, det är jag som har gjort dem. Det är klart. Michelin-kocken själv inom groddvärlden. Var det gott här då? Vilken tyckte du var godast? Den där. Pumpabiffarna. Ja, men det var ju jättegott här. Vi käkar mycket raw food. Vi käkar mycket flera år och sådär. Tidigare nu käkar vi mer veganskt. Ja. Men verkligen gott. Verkligen fräscht. Och du känner ju... Ja, men... Det är så lätt som är. Ja. Men kanske du kan berätta lite grann om det här stället. Så jag har ju inte varit här tidigare. Ja, jag heter Anita Svensson då. Jag har på mig lemonhöda nu i 40 år. Och här nere i 32 år. Håller på i Skeppsgården då, lemonhöda. Och jag är då... Ann Wigman har då lärt upp mig. Ann Wigman är ju grundaren till lemonhöda. Hon har lärt upp mig då under 7 år. Och så sa hon till mig, ska du starta ett center i
Sverige. Och det var inte jag speciellt beredd för att göra. Men jag blev, hon gav sig inte så jag gjorde det. Mm. Hon var en väldigt kraftfull kvinna. Det här har ju varit väldigt givande för mig att träffa människor. Människor som är, som ni, öppna människor som vill prova nytt och som vill förändra sig och som vill växa. Och de träffar, jag träffar bara de människorna som vill växa här. Jag träffar ju inte de som inte vill växa. De är ju ett ju annan mat oftast. Mm. Så jag känner mig väldigt privilegierad att träffa så mycket fina människor. Och vi har ju kurser här. Varje en vecka startar vi en ny kurs då. I 12 dagar. Det är en hel kurs 12 dagar. Och sen kan man ju då ta halva. En detoxvecka. Mm. Eller ta 3 dagar och bara prova på. Prova vad det här är för någonting. Och få en liten inblick. Men 12 dagar är det bästa då. För att verkligen känna någonting i kroppen. Och få en förändring. Och en utrensning och uppbyggnad också. Och sen ingår ju massa saker här i den här kursen. Det är inte bara maten. Maten är ju en del av det hela. Mm. Del. Men vi pratar ju också om känslor här och tankar och psyket och helheten, holistiskt tankesätt, mindfulness. Att bli medveten om sina tankar, sina känslor, sina ord, sina handlingar, sitt sinne. Mm. För det är väl så att ju renare mat du äter, desto mer kommer upp som du kanske haft också lite undantryckt kan jag tänka mig. Ja, det rensar ju det. Mm. Det rensar ju både psykiskt och fysiskt och mentalt. Mm. Man kommer också i kontakt med själen här. Så det är en väldigt en andlig mat det här. Men vi tillhör ingen kyrka och ingen sekt och så, utan vi pratar mer om andlighet här. Och hur man kan hitta en balans i sig själv. Och få någonting att sända energi till som är positivt. Men det ingår ju allting i levande föda. Det är ju väldigt, folk tycker att det är en smal sektor, men den är väldigt bred. Mm. Det ingår ju yoga och tai chi, qigong. Gör vad som helst som främjar hälsan och är bra för kroppen ingår i det här. Så att det här, vi kan ju ha massa olika kurser med olika teman här. Vi tänker ha lite mer teman framåt här också då. Kvantfysik och ja, vad det än kan vara för någonting. Mm. Det finns liksom ingen gräns för det då. Så det här tycker jag är väldigt spännande och det är ju framtidens mat vi äter redan nu här. Verkligen. Som också är då hållbar med naturen och allt det här och som ekologiskt hållbar och ja, har alla fördelar egentligen. Många kanske kommer hit och som inte ätit levande föda och råfoder och sådant tidigare. Vad får du för reaktioner av dem? Känner de alltså, ser man stor skillnad på dem från första dagen? För att från första dagen när man äter till exempel, går över till råfod och sådär, så blir det ju en väldig skillnad innan du kommer in i det hela så att säga. Vad får du för reaktioner? De har ju fått då att de som börjar på kurs har ju fått förberedelse. De får papper innan. De minskar ner på sina vanliga matvanor innan och äter mer grönt innan och minskar med kaffe och sånt. Mm. Så att de är lite förberedda. Men vissa får ju då lite abstinens, huvudvärk, koffeinet och kaffet eller tein. Reagera säger vi, att du får en utrensning är bra för att du har en bra kropp som vill rensa sig. Mm. Så vi tar det på ett positivt sätt. Just det där med kaffe märker jag själv att jag har perioder där jag dricker kaffe och sen då jag inte dricker kaffe. Och man märker ju, som du säger, skillnaden. Du får ju ont i huvudet, du känner dig nästan sjuk. Men det gäller ju på slutet någon dag och det är ju mer kroppens reaktion som du säger. Att den vill göra sig ifrån med det här. Ja, syran som stör så mycket också. Exakt, och sen så känns det ju mycket bättre efter några dagar sen. Mm. Så att, Jo då, så att det är inte så, tycker jag, speciellt märkvärdigt eller farligt. Nej. Utan det kanske blir lite huvudvärk eller någonting, men det går ju över. Så att det är inga stora, tycker jag, symptom här. Och det är värre att gå från andra hållet, från den här maten till motsatsen. Det vore ju mycket värre för kroppen. Mm. Det är ju snäll mat det här. Mm. Snäll och lättsmält mat som är grön och som ger kroppen hälsa. Så det här är ju det ens en... Det högsta man kan äta, fruktarianer och frukter, det är ju det man föder av fruktarianer som är de högsta på den här skalan, kan man säga. Och det här är ju, vet du, fruktar också bär, nötter och så. Men vi tillreder allting. Och råfod kan man säga, råfod är ju en, det man föder var grunden som startade början på 60-talet. Och sen kom råfod, det var så en folklig variant av levande föda som var enklare att hålla på med. Men för mig känns den ibland väldigt tung. Man äter mycket nötter och så. Mm. Och vi tänker till alltid. Ni fick bara 3 biffar idag. Mm. För det var väl nu du har proteinmässigt egentligen. Mm. Vi tänker till hela tiden och ge er
mat liksom, som lite som medicin. Man doserar ut den på ett trevligt sätt då. Mm. Så man får vad man behöver. Mm. Så man inte äter för mycket. Mm. Eller för lite. Det är det som är problemet. I Råsö tycker jag speciellt de som jobbar, eller de som äter och håller på med det. Nu är jag en lycklig en som inte tål nötter och mandel. Så att jag har ju aldrig hamnat i den där nötträsken. Men det är ju alltså cashewsmör med cashewbröd med cashewpaté till exempel. Det låter inte hälsosamt. Nej, det är jättebra. För mycket protein. Och du kan ju bli avhjälpa det där. Det du har problemet. Allergi kommer ju från din tjocktarm. Mm. Så kan man ju avhjälpa här. Mm. Så du slipper ha det. Om man inte vill ha allergi kan du ta bort det. Mm. Så kroppen kan ta hand. Man kan ta hand om väldigt mycket saker om man tar hand om sin tjocktarm. Mm. Om man kommer på nu. Det är ju hjärnan. Mm. Den är mycket mer intelligent än den här hjärnan. Mm. Magen. Så man kan... kroppen kan reparera sig. Vad vi gör är att vi ger den bra bränsle. Och sen renar vi kroppen då. Och med att den renas och får bra bränsle så på något sätt själv då startar självläkande processer i kroppen. Mm. Med att det får den här bränslet vi ger den då. Avgifter och så gröna växter och vetegräs och så då. Så tar den tag själv i problemet. Avgiftar sig, bygger upp sin hälsa med alla näringsämnena. Klorofyller det med ett läkande som den tar in också då. Så liksom det blir processer här som sker. Avgiftning, uppbyggnad och kroppen gör en viss läkning också då på sitt sätt. Och sen får man då energi över. Kursen är slut där folk är pigga och alerta. Som du säger, man kan ta bild för det för de känner inte igen sig själva. Ja, det där jag ser ut sådär sa de någon gång. De får se bilden när man kommer hem. Mm. Och går hem. Så att kroppen föryngras, renas, byggs upp och Den har sådana förmågor på kroppen. Det är den som är fantastiskt. Vi bara, vad vi gör är att vi bara hjälper den här. Mm. Till detta med rätt näring. Sen kan den göra jättemycket i den här kroppen. Det finns inga omöjligheter för den. Den är ett magiskt mirakel. Det låter ju superspännande. Om folk känner att de vill komma hit och pröva på en sån här kurs och förändra livet. Eller bara känna att de har levt väldigt ohälsosamt ett tag och vill rensa ur. Hur gör man då? Har ni någon hemsida eller hur funkar det? Jag har ju hemsida då. www.livingfood.nu heter den. Och bara gå in på det och mejla oss också. Då heter det mail@livingfood.nu. Och då kan man gå in och svara på mejl. Och vi har ju kurser som sagt varje en vecka. Ska vi kursa hela tiden här egentligen? Inga pauser, utan vi kör. 12 dagar, så har jag paus 2 dagar, så kör jag om igen. Så det finns alltid möjligheter och plats finns fortfarande. Vi har kört nu under den här krisen hela tiden. Vi har följt alla regler som man ska göra, sådär, renlighet och avstånd och allt man ska göra. Och haft kurser hela tiden här, så att vi har inte haft stängt. Men vi har inte haft så många på kurs, utan vi har liksom löst det. Så vi har öppet hela tiden nu och kan ha kurser hela tiden, så välkomna hit, ni som välkomna. Superbra. Ja, och vi kommer att få fint här och vi kommer att få renovera här så det är fint nu. Snyggt, snyggt fasad, nytt tak och de rummen är renoverade. Vi kan ta någon kanske bild på rummen sen. Mm. Så vi söker då starta på nytt kan man säga. 32 år har vi en ny start nu tänkte vi. Det är ju kul och roligt. Ja. Och om man går en sån här kurs då kan man, alltså det ingår boende och allting eller är det något separat? Nej, det ingår boende då och kurs. Mm. Kur egentligen, man får också en kur. Mm. Man liksom rena kroppen. Så här ser det ut om du vill bo här då. Dock är det ju bättre view än så här, men nu håller de ju på att renovera om. Men det är ju klart i slutet av veckan här. Men du har säng, du har dina grejer, ganska enkelt, skrivbord. Vad finns det här? Spegel. En garderob. Sådana här grejer. Har du här? Liten. Oj. Har du sådär? Och sen kan du även köra din egen tarmsköljning på rummet. Och jag har aldrig prövat tarmsköljning faktiskt. Men de rekommenderar ju det. Så att kanske något man får pröva på om man åker hit. Det kan vara högst spännande. Skitkul med andra ord. Mycket. Och de har ju mungvälling på eftermiddagen också. Den gillar jag, älskar den. Ja, det gör den också. Är det gräs eller kolgräs också? Gott! Gott. Jag tar lite bra, till. Det är bra för tänderna, Aurora. Mm.
Shit, man är helt spidad nu av vetegrässkörteln. Jag har ju Ann Wigmore. Jaha, okej. Okay. Är hon det? Hon dog i en brand. Ja. Ja, man är helt spidad nu av allt gott. Och sen fått med oss en flaska rejuvilax som Aurora tydligen gillade. Jag är ingen fan av det. Jag gillar mer kombucha och vattenkefir. Men det går ju att ta en shot då och då. Tusen tack Peter och på återseende. Ja, tusen tack för att ni kom. Ja. Du är så brun och fin. Ja. Är det det ni gör? Solar ni er bara på stället? Nej. Eller är det vetegräs? Shoten. Det är när jag sitter på gräsklipparen och jobbar. För jag jobbar nästan hela tiden. Härligt. För det ska vara. Klipper gräs. Ja. Så tar jag er en tur hit får ni träffa både Anita och Peter. Ja. Ja, men vi syns. Petres ingen. Ja. Vi länkar hans Facebook down below in the description. 62 letar efter en 40-årig vibrant kvinna. Hon får gärna ha små barn. Det är bara trevligt. Så där då vet oss av igen. Nu är vi i bilen igen och efter en härlig måltid. Eller hur, Aurora? Ja. Det känns väldigt skönt i magen, välbalanserat och skönt. Så, nu kommer vi fortsätta vår resa. Ni kommer se den mer i nästa vlogg. Vi avslutar här för att den inte blir för lång. För vi försöker hålla dem ändå lagom. Nu åker till skogen. Ska vi det? Ja. Vill du avsluta vloggen? Ja. Men kom ihåg nu, väldigt viktigt. Klicka in om ni vill se mer av vårt äventyr. Klicka in på subscribe-button, sen klickar ni in på klockan eller the bell där bredvid subscribe-button och sen klickar ni all där så ni får notifications varje gång vi laddar upp en ny video, så det är väldigt viktigt att ni klickar in all där. Med det sagt, hur ser mitt hår ut? Kommentera nedanför. Rufsigt. Kommentera nedanför sen också vart ni tror att vi är på väg. Ja, kommentera nedanför för i nästa video ser ni vart vi åkt. Eller hur, Aurora? Så kommentera och gilla. Gilla till tummen upp eller tummen ner? Tummen upp eller tummen ner? Vilket som går bra, eller hur, Aurora? Men gärna tummen upp eller tummen ner? Tummen ner. Tycker du att de ska tummen ner? Uppe där. Uppe där. Du vill att de ska upp ända upp i taket, tummen upp. Det tycker jag också. Men gillar ni inte den här videon så gör tummen ner. Och kommentera vad ni tycker. Så ses vi i nästa video. Eller hur, Aurora? Kolla video. Kolla till videon. Och vi ses i nästa video. Ska vi säga det? Och säger hej då. Ciao. Ciao, ciao. Kan du säga ciao, ciao. Bye, bye. Sampajumpa. Vi ses i nästa video. Som man säger i Bali. Sampajumpa. Så ses vi i nästa video. Sampajumpa. Colgate me pone bien clean. Dame tu Facebook o dame tu pin. Es el comienzo o será el